Vi har pratat en del om ledarskap tidigare utifrån att du, Maria, bland annat sa att Billie Jean King var som en förgrundsgestalt och liknande. Tror ni att det är viktigt? Det finns två spår. Dels att man mixar träningen med killar och tjejer, men också att det blir fler kvinnliga ledare inom idrotten. Att vi är på väg att få en sån ökning av kvinnliga ledare. Inom den idrott som jag representerar, tennisen, så är det ju nästan tvärtom skulle jag säga, vilket ju är jättesorgligt. Men på få håll jobbas det på det för att få in fler tränare och fler ledare inom tennisen, vilket jag tror är jättenyttigt för alla. Men det är alldeles för få. Jag tror det är bättre i vissa andra idrotter, som är orienteringen är det jättebra till exempel. Det finns idrotter där man har lyckats mycket bättre. Tennisen är långt, långt efter. Och både i Sverige och internationellt. Alldeles för få kvinnliga coacher ute på tourerna också. Och du tror att det skulle påverkas då att om det blev en förändring? Ja, men det är klart jag tror. Ja. Det är en mix är ju bättre. Ja, ja. Du är själv inblandad i något sånt projekt. Vill du berätta om det här? Eller? Ja, det är två projekt kan det bli, där vi är fyra före detta förbundskaptener från olika idrotter, just orientering, simning och innebandy, och jag från tennis då, som eventuellt ska dra igång någonting för att försöka få in fler, eller få tjejerna kvar inom idrotten. Det behöver inte bli just tränare och ledare, men ha kvar dem inom idrotten, vilket jag tror är jätteviktigt. Och sen hoppas jag att mitt gamla förbund också, tennisförbundet, tar tag i den pucken, för det behövs enormt, och det kan vara någonting på gång där också för att börja jobba aktivt för det. Det är ju jättesent, men man får ju pröva. Och stanna i åldern, tänker du? För jag minns hur det var när jag var runt 20 och pratade mycket med mina tjejkompisar, att många hade trillat ur. Man spelat fotboll fram till 15, 16, 17. Kanske inte så långt som 17 ens. Och sen bara slutar man, för att det inte är så enkelt att göra det. Är det den åldern som man fokuserar på då? Ja, mycket den. Att se det som ett naturligt steg att vara kvar. Även om det inte handlar om att man blir en elitidrottare, så kan det handla om att man gör en annan typ av karriär inom idrotten. För vi behöver ha kvar kvinnor inom idrotten. Och det finns jättemånga vägar att gå. Och det måste bli mer naturligt. Men det är ju en kulturfråga. Det är en stor förändring som ska till, i alla fall i min idrott. Ja, men Sofia, du, i ditt arbete som du har med AIK och det här normbrytande arbetet, du berätta gärna lite om hur ni tänker där. Okej. Ja, vi tänker på lite olika spår. Men i det arbetet som jag gör, det handlar om att ta fram verktyg för fotbollstränare. Hur man kan jobba normkritiskt liksom på fotbollsplanen. Att bygga en laganda som inte handlar om att definiera sig bort från bögar eller annat. Som man inte enligt vissa traditionella normer vill säga att man är. Det handlar om att skapa ett sammanhang där man får vara den som man är. Det låter ju extremt klyschigt när man säger så. Men att man som ledare och tränare är trygg i de frågorna. Man bemöter olika personer på lika bra sätt, kanske inte lika sätt. Och att man har kunskap om vad normer innebär. Att det fördelar makt mellan människor. Den som är närmast normen får oftast lättare att ta plats eller vara självklar i ett sammanhang. Så. Mm. Och det gäller också att jobba med klubbar på den nivån vad gäller styrelser. I fotbollsvärlden så är det ju väldigt få kvinnor i styrelser, och det var 3 av 300 som var icke-vita personer som sitter i styrelser. Så det finns många strukturer att jobba samtidigt med, som också Billie Jean King poängterar här, att man kan kanske inte jobba för sexism eller mot sexism kanske snarare, om man inte jobbar också mot andra strukturer som samverkar, som rasism eller homofobi. Ja, att de hör ihop allesammans helt enkelt. Ja. Men hörni, alla tre, varför är det fortfarande så provocerande med kvinnor som är starka och utövar idrott? Så här 2014. Ja, som historiker måste jag säga att jag tror att det handlar ganska mycket om en historia där idrotten har varit väldigt starkt manligt kodat helt enkelt. Och det sitter ju kvar lite ojämnt, men vad det gäller fotbollen som då är liksom så här stor nationell sport och som tycks fortfarande för många, framförallt män då, förknippas liksom. Det är någonting man håller fast vid där. Det är ett kapital man har investerat i kanske. Alltså att man liksom får se det som manlighet som någonting som man känner att man har en personlig investering i, och någonting går förlorat när det liksom inte är ett manligt reservat eller idrotten som den sista manliga bastionen eller så. Det är de enda sätten som jag kan försöka förstå det här liksom näthatet och sånt som kommer vid de tillfällena.
Jag började tänka på att vi har precis sett något resultat från en EU-undersökning om att i de nordiska europeiska länderna som är mer jämställda så är det mer sexuellt våld också i relationer. Jag bara fick en koppling nu av vad som händer när saker och ting ruckas. Vi har ju idag till exempel ett svenskt damlag som har lyckats mycket mer framgångsrikt än vad herrfotbollen har gjort. Att det händer så mycket saker. Och ändå är det pinsamt att jämföras med dem. För Zlatan är på huvudpikt. Zlatan skulle kunna fått vara här och vara med i diskussionen idag. Jag måste faktiskt fråga, jag har ingen klocka. Hur mycket har jag kvar? Hur mycket har vi kvar? Vi kan köra på. Är det någon publikfråga kanske? Ja, just det. Får jag känns det tamt? Hur känns det i Göteborg och Helsingborg då, som är med oss också? Nej. Är de med oss? Ja. Varmt välkomna Helsingborg, Göteborg. Har ni någon fråga, släng in den på Twitter. Hashtag BOTSRIO. Ni har några minuter på oss. Ingen här som vill ställa någon fråga? Anna, kör. Du har en fråga. Hörs det? Jag undrar om det har spelats någon sån här match i Sverige? Inte vad jag vet. Det är ingen som har uppmärksammats. Det spelar säkert väldigt många på amatörnivå konstant, men ingen som har uppmärksammats. Men det är ju en aktuell fråga fortfarande. Jag sitter ju som kommentator och vi får ju in frågor till oss i sändning. Och det går ju inte en sändning utan att jag får en fråga. Hur lågt rankad är den man som slår Serena Williams? Så den frågan är ju aktuell hela tiden. Och den och lika mycket prispengar i de här Grand Slam-turneringarna. Det är konstant. Galet. Men där tänkte jag på prissummorna är väl relativt jämlika idag mellan dam och herr. Ja, men tack vare det jobbet som Billie Jean King och de andra gjorde så är det ju i de fyra stora turneringarna nu så är det precis lika mycket prispengar till dam och herr. Samtidigt tror jag inte att man kommer komma bort från den här diskussionen förrän man faktiskt, det är min personliga åsikt, förrän man faktiskt spelar lika långa matcher. Då kommer diskussionen dö. Sen kan inte jag säga att det ligger en poäng i det. Nej. Men antingen spelar herrarna också bäst av tre eller damerna bäst av fem. Och damerna har sagt i alla år, vi är redo att spela bäst av fem. Men då är det turneringarna i sig som säger att det finns inte plats i spelschemat för att gå igenom en turnering på det sättet. Så fast det damerna gör det ju är ju här turneringarna. Varför skulle du inte göra det i damturneringarna? Det blir ju jättefånigt. Ja, exakt. Men den diskussionen kommer att fortsätta vara aktuell tills det blir en förändring, tror jag, i matchernas längd. Självklart. Jag tänkte på en sak som hänger ihop lite med allt det här, eftersom jag sa förut att allt hänger ihop. Att just det provocerande är att man liksom är gränsöverskridande och idrott, i alla fall i Sverige, så är ju idrotten en av de sista ställen där man delar upp så tydligt mellan tjejer och killar eller kvinnor och män. Så just det här med det här rädslan för att vara gränsöverskridande och att det alltid uppstår så mycket panik när man korsa de här gränserna. Om man ska prata också om transfobi och det här med att vi så gärna vill fortsätta att dela in folk i kategorier och att det blir så mycket förvirring och panik när det inte går. Till exempel med 800 meters löpan Kasse Semenya som man gjorde en väldigt hård undersökning på just för att få reda på bara för vilket kön det var. Sydafrikanska. Ja, precis. Ja. Jag bara tänkte att det hängde ihop med det här andra. Visst, men det går ju in i samhällets hela intersektionella nödvändighet för att hantera de här frågorna, verkligen. Jag tittar mig ut här. Ja. Maja. Hej, jag jobbade tidigare som en, vad ska man säga, press aid på en kvinnlig turnering eller tennisturnering i Sverige. Och vi hade jättesvårt att få dit journalister. Och jag tänker att det är en ganska stor del av det hela hur man kan se på jämställdhet inom idrott. Att ens få dit lokaljournalisterna att kunna titta på de här matcherna. Och sen fick vi sitta och mata dem med information för att få dem att skriva någonting. Vad är era tankar på liksom journalister och medias ansvar i det här? Var det Stockholms stadion du jobbar på då? Eller var? Ja, härligt. Det var där många gånger. Det är jättesvårt
att få pressen att täcka oss. Som förbundskapten var det en stor del av mitt jobb att få kontakt och få respons hos pressen i början. Det blev bättre, men det, jag delar din erfarenhet där. Det är fortfarande jättesvårt. Och om man ser till tennisens landslag så har damlandslaget de senare åren varit mycket mer framgångsrikt än herrlandslaget som är Davis Cup. Men det speglas inte heller i media. Det är precis som i fotbollen och som överallt annat. Sofia, hur har du upplevt det som driver den här bloggen idag och jobbar redaktionellt delvis? Just det, behovet av den bloggen helt enkelt. Ja, precis. Alltså, vi var ganska många. Det var redaktionen för Feministiskt perspektiv bland annat, flera av dem. Och vi såg väl att man ibland duckar för såna här frågor i samband med sport. Och vi tycker det är tråkigt eftersom det är så tydligt som vi har sett här idag hänger ihop liksom, med rättighetskamp och lika behandling och lika villkor för människor. Men under Sochi nu så har vi ändå sett lite eller ganska mycket engagemang kring det. Men det är svårt att få ihop det. Och jag tycker fortfarande att många duckar för de här frågorna som skulle kunna ta upp det i vanliga medier. Så. Varför? För att en föreställning finns kvar om att det ska vara en frizon många gånger från andra saker. Men jag har lite svårt att koppla bort det perspektivet. Har man det så har man det på alla sfärer, liksom, även sport. Det spelar ingen roll egentligen. Eller om vad det nu är när man tittar på. Har man en gång satt på sig glasögonen, ja, så får man inte av dem. Men jag, de sitter liksom limmade till slut. Ja. Helena? Jo, nej, men angående det här med medier, det kan man ju prata länge om. Men jag tänker, jag skulle gärna vilja fråga Maria och Sofia vad ni tänker om de tennisens. Jag tycker man har observerat på 2000-talet att det har blivit ändå i takt med kommersialisering också sexualisering. I alla fall om man tittar på Women's Tennis Association, att det har varit ganska mycket även i reklammaterial och så, att det har varit mycket betoning på hud och de här klassiska grejerna också, att man visar liksom ganska modellstylade bilder snarare än såna här liksom svettiga bilder på Billie Jean King i den här stilen så att säga. Är det något du håller med om eller? Ja. Hur kan man förstå det liksom? Att varför har det blivit så? Nej, men jag håller detta liksom 70-talssammanhanget. Ja, precis. Jag håller med om det, men jag upplever att det också sker på den manliga sidan. Alltså att det händer mer och mer. De har blivit sina egna produkter. De är megastjärnor nu, de bästa. Så, och jag tror att de ändå, jag hoppas, jag har en god tro att de ändå tar sitt eget ansvar för vad det är de ställer upp på något sätt. Men visst är det så. Det är mer piff och mindre svett. Ja, men väldigt mycket mer estetiserat. Här är en fråga, ser jag. You have a microphone there, sorry. Behövs inte, men okay. Jag pratar inte så bra svensk som är. Men min fråga är om verklig jämlikhet mellan kvinnors spelare av tennis och män och spelare. Därför att när man jämför en man som är 55 år och en kvinna som är i topp av kvinnors turen, det är inte verklig en korrekt jämförelse eller någonting som det. Tycker du att dagen ska komma när bästa kvinnospelare kan spela emot bästa mänspelare, och finns det fysikaliska skillnader mellan män och kvinnor så att de kan inte spela tillsammans? Kan vi ha verklig jämlikhet mellan män och kvinnor i en spel som tennis i framtiden, tycker du? Ni är experter, inte jag. Jag har ingen aning. Jag är absolut inte expert på det där, men jag tänker att det, jämlikhet är ju att de får samma chans och samma möjlighet. Det är jämlikt. Sen att jämställa en manlig tennisspelare och en kvinnlig tennisspelare är i min värld totalt ointressant. Inte att få respektera din fråga, men helt. Så jämlikheten ligger att ha chansen för mig. Jag håller med om det. Jag tycker också det blir lite väl inriktat på det här med att jämföra den bästa spelaren på elitnivå istället för att tänka på vad händer med de, alltså, yngre spelarna kanske när de börjar spela.
om man delar upp eller om man spelar ihop. Jag tycker det är en intressant fråga att ha, för om man, det är ofta så att den allra bästa tjejen får spela med halvdana killar, men vad skulle hända om en ganska dålig kille fick spela med det bra tjejlaget eller tvärtom? Man liksom ser alltid det som att kvinnorna måste förtjäna att få spela med män och inte tvärtom, eller att man kan blanda hejvilt. När jag spelade tennis i Västervik, då fanns det ju inga tjejer som spelade mer än jag, så då var jag ungefär i mitten bland killarna. Vann över vissa, förlorade mot vissa. Och så tror jag det kommer vara. Men man jämför alltid de allra bästa bara. Och det är lite synd, tycker jag. Det blir en konstig diskussion. Först en sån här diskussion idag inom förbunden att man ska blanda träningsklasserna mer. Maria, vill du kanske svara? Vet du? Inte för att bli bra i tennis eller vad man ska säga så, men på klubbnivå så gör man ju mycket för att blanda pojkar och flickor för att det ska bli en härlig miljö. Mer så än att skapa på något sätt att män och kvinnor ska spela likadant eller bli lika duktiga. Så. Utan gör man så, vilket är väldigt fräscht att se i klubbarna, så är det ju för att skapa en bättre miljö. Mm. Fantastiskt. Hörrni, jag tror att vi kanske har tid med en publikfråga till. Annars tänkte jag be om panelen har någon sista reflektion utifrån det här som ni vill. Vad händer med Bobby Riggs? Vad händer med Bobby Riggs? Vem vet? Jag vet faktiskt inte. Det går snabbt. Det är någon som får Twitter. Vi får fortsätta diskussionen på Twitter senare. Den här. Här kan vi fortsätta snacka. Vill ni säga någonting avslutande? Jag fick skriva en grej. Ja. Jag har skrivit ett rim om 8 mars. För nej, men Sofia, jag älskar dig. Kom igen. Kör. Okej, jag kör. Och så kan du hålla den där. Jag blir lite... Och så kommer den här dagen när grattis ger en klump i magen. När firande av kvinnor, för att det är just det de är, når bortom mitt förstånds yttersta sfär. Säg grattis när kvinnor och män har lika lön, när möjligheter inte beror på kön, när könsuppdelning inte längre är relevant, när det finns mer än pojke, flicka, gubbe och tant. När det är okej för män att vara svaga och gråta och inte förväntas vara dominanta och kåta. När kärlek får se olika ut i alla länder, när den heteronormativa vinden vänder, när kvinnors kroppar inte bedöms och kontrolleras och bör ansas, klippas, förfinas och retuscheras. När kvotering av vita cismen inte fortsätter att vara farten. När kvinnors hemarbete inte utgör lejonparten. När rädda män slutar näthata kvinnor som tar plats och försöker vinklippa dem som vågar ta sats. Säg grattis när dessa saker är ur världen. Men under tiden, låt oss fira alla som är med på den feministiska färden.